Hjärtligt välkomna till Fotboll Extra, där vi har en ny gäst, fast denna gång från uppe till landet, alltså från huvudstaden. Man brukar ju säga ibland kunglig besök, och det är väl lite så. Vi känner oss lite nyfikna på vad stockholmarna har sagt till om i svensk fotbollsvärld, om man nu ska säga sådär. Sebastian Rehl också ska vi snart välkomna, men först grattis till Helsingborgs IF som har tagit ett allsvensk guld, och grattis till Åtvidaberg och Sundsvall som har tagit sig till allsvenskan. Önskar givetvis lycka till Trelleborgs FF och Halmstad BK som kommer att spela i Superettan nästa säsong. Med det sagt, som min kollega brukar säga, Milovan Nymark, som ni vet, så ska jag hälsa dagens gäst. Välkommen Sebastian Rehl också. Tack så mycket. Välkommen Sebastian. Kul att komma. Tack. Helsingborgs IF spelar mot AIK och de vann guldet. Vi ska snacka lite om varför de vann guldet. Men först och främst så gjorde faktiskt AIK en hederskrudd i år, vilket innebär att de klappade och gratulerade Helsingborg när de gjorde inmarsch. Vad tycker du om det, Sebastian? Nej, jag tycker att det är en fin gest, tycker jag. Det kan man bjuda på. Har man vunnit SM-guld så är man ju bäst i Sverige, och då tycker jag att man som spelare och förening kan bjuda på det. Även fast det kanske är konkurrenter, men det är sista matchen där det var redan klart, så det var fint av AIK. Att AIK själv sa att de ville göra detta, Mille? Ja, det är som Sebastian sa, det är en fin gest. Och speciellt om du själv säger att du gör det. Alltså i vanliga fall, när man har sett i många andra ligor och sånt, då kan det ha varit för att man gör av ren respekt skull, att det är liksom ett måste att göra det, bara för att visa en fin gest. Men väljer du själv att göra det, så är det är fantastiskt. Mm. Det är väl det som är det viktigaste, att vi måste framföra att det var faktiskt ingen som sa till AIK att göra det, utan AIK själv. Nils-Erik Johansson, tror det, som är lagkapten i AIK, som frågade om de fick komma ut lite tidigare och ställa upp för att applådera för Helsingborgs IF. Vill vi ha mer av sånt här, Sebastian, i svensk fotboll? Jag vet faktiskt inte, men till viss del kan jag tycka. Det ska inte bli kanske för mycket, men i det här läget tycker jag att det var stort att göra det. Även fast de båda har väl varit där uppe i toppen större delen av året och bort konkurrenter, så det är stort ändå att ställa upp och göra det. Absolut, AIK kom ju två också. Allsvenska säsongen, HIF vann guldet. Rättvist eller orättvist? Rättvist. De har varit stabila i alla lägen och de har förlorat många nyckelspelare, och det var många som inte trodde på HIF efter förlusten av bland annat Rasmus Jönsson, Alexander Gent, Mark Nilsson. Förlorade väldigt, väldigt viktiga kuggar i laget. Men de har visat sig jättestarka och hållit kontinuiteten i laget, och spelare som är Malango och har växt fram och visat sig vara fantastiska när de viktiga kuggarna har försvunnit. Så att det är helt och hållet rättvist, tycker jag. Samma fråga till dig, Sebastian. Rättvist eller orättvist? Ja, det tycker jag är jätterättvist. Det är klart bästa laget vi har mött i år. Även fast vi spelade bra båda matcherna mot dem. Vi hade dem i dubbelmöte därefter uppehållet, så det var ingen lätt start vi hade där. Men spelade riktigt bra mot dem på stadion, men man kände att det var ett av få lagen som de gav inte upp. Och så kom det ett kvitteringsmål där i slutet, så tog de 2 poäng av oss där. Så åkte vi ner samma veckan efter och spelade återigen bra. Men man känner att de hade lite högre tempo än oss, och de hade det självförtroende som behövs för att ligga där i toppen. Och de malde ner motstånd, och det var ett riktigt bra lag att möta i år. De känns väldigt kollektivt starka. Ja, det är just det. Alltså, man känner att det är ett lagbygge. De har jobbat med det här nu ett tag, och som du sa, de tappar många duktiga spelare och ändå fortsätter på det här spåret. Men tror det är. Så i fotboll handlar mycket om självförtroende. Sitter i huvudet mycket. Har du väl kommit igång så har du fått respekt av motståndarna. Och de levde ju på det resten av säsongen, och de har ju flera bra spelare, så de avslutar bra också. Kan man dra någon liknelse med något internationellt lag? Jag vet inte, det är svårt att säga, men ofta de här topplagen som ligger där uppe, de har ju det att de vinner ju lite av matcherna på förhand för att de har den här respekten, och de har vunnit flera matcher i rad. Så det är klart, då vet man ju själv innan att nu är Helsingborg, det är ett svårt lag att möta. Så det är säkert samma känsla som topplagen har ute också. Så men i år var de ruskigt starka. De ledde väl från start till mål, stort sett. Kan vi säga något om kommande Champions League-kval nästa år?
Svårt att säga. Förra året Malmö var ju också bra. Sen så var det utskåpning ändå. Så det, svensk fotboll har väl en bit kvar där, men det skulle vara kul och bra svensk fotboll om något lag lyckas komma tillbaka i finrummet. Helt rätt, jag håller med dig. Vi har en bit kvar. Men det är också så att Djurgården har en bit kvar, Sebastian. Vad har hänt från 2000 till 2005? Tre SM-guld från 2006 till 2011. Bara en topplacering, och jag tror det var säsongen 2009. Sju. Just det, efter 2006, 2007 som ni kom trea. Annars har det varit där nere nedre halva. Ja, precis, men det är ganska enkelt också att se det i Djurgården. Så 0-0 till 2005 så hade de ju fantastiska spelare. Jag tror aldrig något lag i svensk fotboll kommer kunna samla så många bra fotbollsspelare i ett och samma lag. Laget var egentligen självspelat. Och hur många är kvar nu? Liksom alla är stora stjärnor eller har spelat på hög nivå nu direkt efter de lämnade Djurgården. Så det är riktigt bra spelare som Djurgården hade. Och de hade ju nära, vet du, det där självförtroendet, och liksom de malde ju sönder varenda motståndare. Är det där problematiken är just nu? Nej, men jag tror att problemet var att Djurgården, jag vet inte vad jag ska säga, svårt att säga, men kanske var lite kortsiktig. De levde länge på det där och sen helt plötsligt försvann alla spelare. Och så hade man inte det där, och så kanske man fortfarande inom klubben trodde att man var lika bra där. Men så hade man inte lika bra spelare, och då, man har ju fortfarande samma förväntningar från supportrar och allting. De vill ju fortfarande att vi ska vinna guld, och det vill man ju som spelare också. Det är klart man vill gå ut och vinna guld, och för föreningen och supportrar och allting, det är det man tränar och kör för. Men för tillfället så har vi inte haft just det spelarmaterialet. Och kan jag tala, sen jag kom hit så har jag haft 7 tränare sen jag varit här på 4 år också. Det har inte varit någon kontinuitet heller på den sidan, och det har varit byta styrelse hit och dit. Så det har inte fått den här långsiktiga, alltså, som Helsingborg har haft nu och jobbat i lugn och ro ett tag och byggt upp spelare. Det har varit mycket nya spelare och också nya tränare. Jag vill nu på 4 år så blir jag den som har varit där. Blir näst eller tredje längst nu när Jonsson och Dembo slutar. Så det tror jag också har en liten del i kakan att göra. Det som Sebastian var inne på, kontinuitet också, som du var inne på, Mille, innan. Det är ju så. Man måste ha tränare som bygger en kontinuitet. Lagbygget måste vara inte kortsiktigt som vi pratade om, utan långsiktigt. Håller du med om den biten att man måste jobba långsiktigt, även om vi pratar svensk fotboll? Nej, absolut. Svensk fotboll utvecklas ju hela tiden, och jag har sagt det förr och jag säger det igen. Jag tycker svensk fotboll är på väg mot en ljusare framtid, men man måste jobba långsiktigt, och det är väldigt, väldigt viktigt. Och som Sebastian sa, att de har haft 7 olika tränare på 4 år, det är ju en katastrof. Alltså man ska ju max ha 2-3 tränare på så lång tid, då är det max. Det är gränsfall. Helst ska du ha en tränare. Kontinuiteten på tränarsidan, även styrelsen, är väldigt viktig. För är det turbulent i styrelsen så blir det turbulent på planen också. Det smyger sig in i omklädningsrummen också, hur långt ifrån styrelsen är ifrån själva spelarna. Så att det är väldigt viktigt att man siktar långsiktigt, och för att ha en stabil stomme. Och det känns som att nu har Djurgården haft Magnus Persson större delar av säsongen, och jag är lite förtjust i Magnus Persson. Jag tror att han kan få det på rätt håll om han nu får stanna så länge som det behövs för att få kontinuiteten i laget. Innan Sebastian, du får gå in på Magnus Persson, så vad tycker du om säsongen överlag? Är säsong? Vi började katastrofalt, otroligt tungt. Vi hade ju som mål att vara topplag och spela ändå en bra match mot AIK, 0-0 känns bra, men efter det så spelade vi okej någon match, men efter det så var ändå torskade då. Så det var ju mentalt jobbig dipp, och var det 6 matcher där utan någon vinst, så det var ju riktigt jobbigt. Det var det värsta jag varit med om som fotbollsspelare, mentalt jobbigt att åka ner och träna och inte vinna någon poäng, och man ser lagen sticker ifrån och man är nere i träsket. Och det var ju då Djurgården fattade beslut och vi fick kom Magnus in då. Han ändrade på ganska mycket, gjorde det lite enklare, tydligare, och det tog oss tillbaks. Fick tillbaks självförtroendet i gruppen igen. Vilken svit ni hade. Menar du torsksviten eller? Nej, när Magnus Persson kom in. Ja, men precis. Nej, men det kändes bra. Det var en positiv sikt. Jag tror vi alla behövde en ny röst och sånt där, och som hörde ihop, och man kände att han visste exakt vad han skulle göra. Han krånglade inte till, utan de första 10 omgångarna till uppehållet liksom, det var bara att ta poäng. Det fanns inget annat. Det skulle spela fint eller något sånt där, utan
han gick igenom laget, så här spelar vi. Det är ingen som säger emot, utan det här gör vi. Vi samlar 3 poäng och det är det som krävs om vi ska vara kvar i Allsvenskan. Ni var ju i klass med Helsingborg som ledde serien, om man bara tar ut de veckorna så att säga. Så att det var ju... Det var vi hade vissa perioder här nu. Vi hade en fin somran och var här med hösten också. Vi hade en 5 år raka och sen 4 raka och sånt här. Så det, då känner man sig stark, och då just det... Just i det tillfället så känner man ju att vi har potential och att vi har ett bra lag, men så det ska bli intressant att se nu, få lite nyförvärv och sånt där och få börja en hel säsong med Magnus och börja om från början med hela laget, rensa allting som har varit och försöka bygga upp något nytt. Chipsa är väl en bra fotbollsspelare? Ja, just det. Jag har sett han i Gävle, som har varit otroligt duktig och viktig för dem, så det är bara hoppas att han kan ta med sig det till oss också. Har du mött honom? Ja. Är han jobbig att möta? Ja, han jobbar passningssäker och en är otroligt duktig defensiv mittfältare. Det är någon som kan förstärka Djurgården. Precis, det har ju varit lite problem bakåt. Men det som du var inne på innan, och att när ni hade den här, när ni hade den här fina perioden, så att Magnus kom in och med ny röst och sa att så här ska det spelas, ingen snack om saken, ingen finlir, inget det här. Och det är väl viktigt att man spelar lite grisfotboll ibland också för att vinna. Alltså man måste ju alla medel få vinna. Det är ju trots allt i slutändan resultatet som räknas. Ditt motto för den delen. Men det är ju, är det inte så, Sebastian? Jo, så är det såklart. Det är kanske inte folk som är klart man vill spela fint blä blä, men det enda som ses och det enda folk som sitter på läktaren, det är 3 poäng i första taget. Jag tror att alla på staden hade sett oss att spela skitfotboll och vunnit Allsvenskan. Det är ingen som hade sagt att vi spelar skitfotboll då. Nu spela fint och ligga där nere, eller försöka spela fint och ligga där nere. Det är ingen som vill se det. Så det är poängen som ska in först, och sen får man anpassa efter tiden. Och känner man i de här perioderna vi var bra, då var det ju först hårt jobb som gällde och sen kom det andra automatiskt. Mm. Liksom det sitter ju där. Folk har ju spelat fotboll hela livet. Det är inte så att man blir bättre fotbollsspelare på 2 veckor, utan det gäller att man slappnar av i kroppen, och då kommer sånt här som kanske inte kommer när man är spänd och man har det här trycket från sidan. Just i den stunden så är det väldigt viktigt med resultat. Jag menar, inför nästa säsong så kan man kanske bygga in idé och köra på lite mer. För vi har ju den här korta, så att säga, försäsongen. Mm. Så att man har ju tid. Men just då så känner jag absolut. Och det som vi alla är inne på, som också Sebastian sa här och som du var inne på, att fotboll handlar om resultat, och så enkelt är det. Det är ingen som tittar på spelet det, om nu säger att Djurgården skulle vinna över AIK ett derby, så är det inte många som tittar på hur spelet var, utan det är den här det är vinsten som räknas. Känslan att kunna reta sin kompis och så vidare. Ja. Så att, man kan titta på spelet när det gäller stora lag, för att de kan i Europa, de lirar fint och sen kanske de åker på pumpen ändå. Det tänker man så, ja men de spelar bra men de åkte på pumpen den här gången, men så nästa gång lirar de fint och vinner med 6-7-0 så att det där skillnaden är att det var ju lite så, Halmstad åkte ju på samma nit liksom, det kändes lite så. Pep försökte ta in spanska finliret i Halmstad och det funkar rakt av inte. Vad säger du om lagen som ramlade, Sebastian? Nej, det var ganska väntat ändå, tycker jag. I alla fall Halmstad, de var ju, fast vi hade ju nyckelmatch där 7:e omgången när vi mötte Halmstad och vi vinner 2-0 mot dem. Efter det så tog vi steget uppåt och de fick vara kvar där nere, så det var en otroligt viktig match för oss att få vinna, annars vet man inte hur det hade kunnat sluta. Men som sagt, Halmstad var ganska givet ganska länge och sen stod det och vägde mellan. Jag trodde ett tag att Mjällby skulle, men de hade en fin höst där ett tag. Så det var Trelleborgs tur nu, de har varit där ett tag nu, så det är tråkigt för dem, men det är kul för de andra. Hur känns det med kvalet? Är det Syrianska som stannar eller är det ingen av dem som tar steget upp? Jag hoppas Syrianska stannar och jag tror att de kommer vinna idag också. Eller jag vet inte när det här sänds, men att de vinner eftermiddag. De är starka på Syrianskas arena eller på Södertälje arena. Så det... Är det den här klassiska, jag vill slippa långa bortresor? Både och, men samtidigt, jag känner mer för Syrianska än för Ängelholm. Kompisar som lirar eller? Jag och Charbrov spelade med oss innan, men sen har jag spela med Dinko Felic också från Enköping-tiden, så det är lite så också. Schyssta gubbar. Men det är ju lite det, de har plastgräs. Ängelholm har naturgräs. Ja, precis. Det är väl det då. Men jag tror att Syrianska är ett bättre lag för Allsvenskan att ha än vad Ängelholm. Så jag har inte sett Ängelholm så mycket, men Syrianska är egentligen bättre än vad de hamna. De har haft många spelare skadade borta länge perioder. Så det. Vad tror du om Åtvidaberg och Sundsvall då? Åtvidaberg var ju uppe här en period förra året, så de hade också lite otur. Eller, de har varit uppe och känt på det. Sundsvall har ju kämpat där ett tag nu. De åkte väl ur 0-8 tror jag.
Sen är de tillbaka, med Sundsvall är en stor förening som har ju resurser också, så det är kanske ett lag som ska vara där uppe, tycker jag. Åtvidaberg, men jag tror båda kommer få det tufft. Men som sagt, allsvenskan, där kan alla slå alla, så det är svårt att säga någonting. En klassisk Stockholmsfråga. Vad tänker du när du ser på Hammarby och deras situation? Nej, jag satt ju i sista matchen och jublade när Jönköping gjorde 2-1 där. Och jag ville se att Hammarby skulle kvala, och sen var det som besvikelse. Det var ju sån här split screen i sista tiden där, och så gör de mål där, precis sista sparken. Det var ingen ljud eller någonting, så bara såg man sista sparken mål. Jag bara, fan. Så de hade säkert klarat kvalet ändå, men det hade varit kul att sätta lite press på dem. Men Hammarby är ändå en klassisk allsvensk klubb, säger det som. Jag tycker ändå Hammarby, de har ju så pass stark läktarkultur och publik, så som alla Stockholmslagen har. Men jag tycker ändå det hade varit roligt att se dem i allsvenskan igen, just för derbynas skull. Eller vad säger du, Morat? Ja, absolut. Jag var ju också på plats och såg Ängelholm mot Hammarby. Ja. Okay, ja. Precis. Så Jönköping gjorde 2-1 och det blev väldigt livat. Skulle Ängelholm gjort ett mål, så tar ju sig Ängelholm vidare direkt. Mm. För Sundsvall låg under, tror jag. Ja, precis. Ja, mot Jönköping. De mötte ja, precis. Jönköping, precis. Ja. Så när Hammarby gjorde mål så blev det totalt kaos. Ja. Och den här, vad heter den här klassiska? Man springer in på plan och segerruset och hela den här biten. Men absolut, AIK och Hammarby Djurgården, man vill ju... Man vill ju ha färgglada matcher. Men jag kan ju förstå Sebastian också att det är som när man håller på ett lag, så vill man ju att rivalen ska råka ut för det värsta. Så brukar det vara. Så det är väl så. Ingen du känner i Hammarby eller något sånt? Jo, jag känner några stycken, men inte så jättebra. Men några man känner till. Jag räcker med ett derby. Oj, kul nog. Men Sebastian, du själv då? Du kom till Djurgården. Allt gick väldigt, väldigt bra. 5 matcher, allsvensk debut, och sen 5 raka matcher där. Gjorde mål i varenda match. Mm. Och sen... Nej, det är klart, det var... Sen där frågan har jag fått 1000 gånger. Så det, nej, men det var en speciell, jag vet inte, svårt att säga. Jag tror det är svårt att sätta sig in också hur det var. Det var första gången jag spelade allsvenskan, jag spelat i Superettan innan, och sen komma till Djurgården som förening, och då var jag efter 0-7, det var ju fortfarande, vi hade så mycket fans, för det var, man var ju nervös som 17, alltså vi mötte Norrköping och skjuter fram matchen en kvart, för att det är så mycket folk som ska in på matchen, och det är första man har spelat för 2000 innan, nu var det 15 000 Norrköping eller någonting, och det var 10 000 djurgårdare. Mm. Så det var klart, det var en fantastisk start på karriären, som har varit betytt både, kanske varit bra och dåligt, men man har lärt sig mycket från det också. Det gick ju snabbt, och helt plötsligt så skulle man prata där, och man, jag vet inte, det är svårt att förklara hur det var just den här perioden, för man levde ju lite högre upp där, och sen så var ju Kalmar utvisningen där som satt hårt sen på psyket. Man fick en rejäl käftsmäll, varit utvisad, avstängd 3 matcher. Mm. Sen hade jag tufft att komma tillbaka där ett tag då, som att folk trodde att man skulle göra mål hela tiden, och det var det man gjorde istället för att kanske göra det som tog mig dit. Det var inte att jag skulle göra mål hela tiden, utan det var att spela det som jag var bra på från början. Så det var mycket att satsa i huvudet. 09 också varit ett jobbigt år fotbollsmässigt, föreningen, det var turbulens, och det har varit svårt också som ung att komma in i den här Djurgården. När man är ung så vill man ha, som vi snackade om innan, kontinuitet på tränarsidan. Mm. Som man varit värvad till någonting först, som hade en lång plan, och helt plötsligt har vi bytt tränare, bytt det. Nu är det helt plötsligt något nytt, och då kanske man inte passar in i just det spelsystemet just då för den tränaren, och man får inte det här kontinuiteten man behöver som ung för att utvecklas sakta, som du kanske hade fått i en mindre förening. Då hade du kunnat gjort några dåliga matcher, men ingen hade bytt sig. Men spelar man i Djurgården så måste man leverera hela tiden. Man har den pressen från fans, och det är bra att det finns där också. Det är ju det som är tjusningen med att spela för en sån förening. Mm. Så det är mycket att satsa i huvudet. Men efter det 0-10 så fick jag en liten skada i början. Men sen kom jag tillbaka ganska bra på slutet där, och 2011 har det känts bättre än någonsin i kroppen och självförtroendet. Och även fast det har varit upp och ner här nu, så ser fram emot nästa år och ett år med Magnus också. Så det ska bli kul. Hur ser nästa år ut? Nästa år? Mm. Ja, vi börjar nu. Vi går på semester nu efter en vecka. Sen börjar vi upp här i januari. Eller vi tränar sedan december ett tag också. Men januari, så det är inte exakt. Vi har inte fått upplägget där. Men jag hoppas att det blir lite ändringar i försäsongsupplägget. Mm. Hoppas att Magnus har lite egna idéer. Lite nya, lite mindre fys kanske.
lite mer spel. Jag tror vi skulle behöva nyttigt och träna, sätta en ny spelidé och inte hålla på att lyfta en massa skrot hela tiden. Tycker jag har gjort tillräckligt nu i 4 år. Lite kortare kanske. Ja, lite kortare kanske, lite mer spel. Lite mer individuellt tror jag skulle vara. Ja, men det är ganska enkelt. Rajlax gör 10 mål, Djurgården spelar för SM-guld och allting är fri och fred, eller hur? Exakt. Det är ganska simpelt. Nej, men så är det ju. Men, ja, men vi... Givetvis att man ska, man har ju en berättelse att komma med, och det var mest den vi var, eller jag var ute efter och ställde den frågan. Så att jag förstår att skadorna och det här, och jag tycker själv att den utvisningen, den är så uttjatad så det finns inte, det har hänt och liksom glömde. Nu måste vi ta nya tag, och det är det jag tror att du också känner nu, att nu är det nya tag med Magnus Persson, och du får in, som jag sa, Chips, och ni kommer säkert få in några till som är bra spelare som är på ingång, vad jag har fått höra så att säga. Men kan det vara så, Mille, att AIK som kom tvåa i år, kan de ha betytt någonting för kommande år för Djurgården till exempel, som ändå vill liksom, okej, nu är AIK på toppen, nu måste vi också göra någonting. Inte från spelarna och ledarna bara, utan mer styrelsemässigt. Alltså att man som klubb börjar tänka, nu måste vi också vara på topp. Ja, nej, det är mycket möjligt att det kan vara så. När väl en ärkerival som nu AIK och Djurgården är, när det går bra för en, så vill ju även den andra klubben att det ska gå bra. Och det, klart man vill vinna SM-guld och så, men man vill också slå sin ärkerivalklubb. Även om inte den vinner SM-guld, så vill du vara högre i placeringen än vad den är. Och det är mycket möjligt att det kan komma en satsning, en extra satsning från styrelsen, för att de vill slå AIK på käften. Jag menar, det gick ju inte så bra för AIK efter dem till SM-guld. Alla spelare stack och det var ju turbulens och så vidare. Och sen skötte de sig någorlunda bra och fick in Alm. Och det här nya tänket, nya spelare, nytt blod. Även om Banguras försvann till exempel. Mm. Hade de varit kvar så kanske AIK hade varit svenska mästare idag. Jag vet inte. Så jag menar, det är kanske på samma sätt att ni har haft era turbulenta och nu är det dags. Liksom. Magnus Persson, nytt blod, nytt tänk. Nu kör vi på. Känner du inte att det är... Ja, det är så jag hoppas också. Jag känner att det är dags nu. Vi, som jag sa innan, vi har okej spelare. Vi har okej grundmaterial nu, har vi visat nu. Så får man in några spelare och vi får liksom... Alla drar åt samma mål, det är det som är det viktigaste. Det ska inte vara... Så i svensk fotboll tror jag att allt bygger på det. Att man måste ha hela laget med. Det är svårt att ha något lag. Så det är inte många som har försvarat sin titel något år de senaste åren. Utan det är nya vinnare hela tiden. Så det gäller att man har ett starkt lagbygge. För ofta försvinner de som är bästa lagen och tappar sina spelare direkt. Sverige har inte samma möjlighet att ha kvar dem. Det är därför vi inte kan konkurrera heller i Europa eller i Norden med Köpenhamn och sådana här lag. Går inte. Sen är det så, det är roligt att spela för toppen. Ja, just. En topplacering, en botten. Men vad tycker du om finska satsningen då? Våran? Ja. Det var lite speciell där, men... Det är bra spel. Ja, det är alltså, bra. Nej, jag tänkte att det var speciellt att den kom där som en 4 stycken på en gång. Där, ja, det är också, men... Nej, de är bra. Kasper och Jonas spelar ju också regelbundet i finska landslaget, så det är 2 stabila spelare som har varit duktiga nu 2 år i rad. Så det, hur har deras inflytande varit i truppen? Nej, det är ganska lugnt, eller ska jag säga det, till personlighet så är det ganska lugna killar, det är ingen som tar för sig för mycket, utan det anpassar bra med lite disciplin finst. Är ordet. Ja, men precis, finst liksom, det är lite grann i bakgrunden där, det är ingen som, så det är, de har passat sig bra och det har varit viktigt också, spelat viktigt, nästan alla matcher. Viktigt att ha landslagsspelare i truppen. Ja, det är alltid viktigt. Det är kul för dem också att de får spela. Fast det inte går så bra för dem. nu förlorar ni även Pademba, han slutar ju, och Mattias Jonsson. Vad har det för inflytande på truppen? Ja, klart, det kommer bli lite tomt. Jag har varit där nu 4 år, de har ju varit där hela tiden sedan jag kom, och det är spelare som när man kom såg upp till. Så det är klart, framförallt Jonsson är en spelare som är tung att tappa. Inte bara fotbollsmässigt, utan socialt för hela gruppen och ikon för föreningen. Så det är, men förhoppningsvis är någon annan som tar hans roll nu, men det blir ett tomrum att fylla. Om du skulle punkta upp Sebastian, vad är det då som krävs som primära mål för att Djurgården ska bli ett topplag nästa år? Ja, vi har pratat om att vi ska dit. Ja. Eller ni ska dit. Nej, men precis, men det är svårt. Det är svårt för att sätta. Vad för typ av spelare behöver ni till exempel? Ja, men jag tror det är svårt också att kolla sådär. Bara spelare. De ska också passa in här. Det är svårt. Det kan vara en bra spelare, men han kanske inte passar in just i Djurgården. Och då är det ingen bra spelare för oss. Även fast han kanske är jättebra i något annat lag.
Så det är svårt att säga sådär, utan jag tror mer att man måste tänka långsiktigt, så får man se. Det är inte för många så här korta panikvärvningar, utan måste tänka långsiktigt och sträva inte för långt heller. Man kan inte sitta här och vänta 20 år, utan det, man vill ju ha någonting nu också, men jag har svårt att se vad man ska göra. Det är svårt att tycka, inför varje år så sitter man så här, i år ska vi vinna guld, hur ska vi göra? Och så säger man något sånt här, så nästa år är en ny tränare, ja men vi ska göra så här. Mm. Så det är återigen, alltså man kan inte hålla på att ändra hela tiden, utan man måste ju bestämma sig, hur ska vi göra, och så gör man efter det, så får det ta lite tid. Men man kan inte, i år ska vi spela så, nästa år ska vi spela så, och nu börjar vi så. Och då sitter man som spelare, jaha, nu har jag precis lärt mig det här, nu ska jag göra det här. Liksom, vad är det? Så det är svårt att säga någonting, men det viktigaste jag tror det är att få en bra start i Allsvenskan. Det har varit som senaste åren, får man det oavsett lag så är man ju med där uppe. Stabilitet. Mm. Ganska viktigt, eller? Absolut. Det är ju A och O i fotboll. Och, speciellt i Allsvenskan. Speciellt i Allsvenskan, precis. Det svänger väldigt mycket. Men det var ju som vi pratade om AIK innan också, att de hade ju inte världens bästa start på säsongen förra säsongen. Men ändå är de uppe i toppen. Och, men det var ju efter de fick in Alm och det blev en hel ny idé. Och det är det jag tror också med Magnus Persson, så kan nog Djurgården bygga på något helt nytt. Och han verkar ha goda idéer som passar just deras fotboll. Och sen har han spelat fotboll själv. Och det som du och jag pratade om innan, att det blir en annan röst när han vet om hur den spelar eller känner sig. Och det, jag tror det är jätteviktigt i en klubb. Vi var inne på det också lite, att Parembo slutar och Jonsson också slutar. Mm. Jag har inte fel, helt fel. De tackades ju senast. Ja, precis. Ja, precis. Och de sista är på väg ut så att säga, de här rutinerade. Ni har ju några andra stycken så att säga. Vad kommer hända här efter då? Alltså, de har slutat, hur fyller ni upp det? Nej, jag vet inte. Det är ganska mycket Djurgården i hjärtat som försvinner. Ja, visst är det så. I de två så att säga. Ja, det blir lite tomt i början, men sen så tror jag man som spelare, man är van i fotbollen att folk kommer och går, så man skakar av sig. Du får ta över lite, Sebastian. Jag känner det kanske min tur att göra det. Nej, men man skakar av sig nog ganska snabbt. Man är tvungen för att göra det. Blir det någon avskedsfest? För dem? Ja, vi hade en liten avslutningsfest här i, vad blir det, fredags. Tacka av dem lite grann. Så det blir lugnt? Alltså det har varit det. Det var i fredags. Jaha, men det var lugnt? Det alltså. Var ganska lugnt. Det var inga skandaler. Kan stå på bordet och pumpa in helrör. Men han är väl skön, Dembo? Ja, visst. Han är en otrolig person. Alltså jag har skrattat mycket i åren med han. Hans sätt att vara, det är så roligt när han ska köra en intervju eller någonting, då står ju alla bakom och bara garvas, han kan inte köra intervjun. För han vet ju att vi står där och skriver, eller skrattar åt honom för att han inte kan uttala orden rätt. Så det är mycket små saker man kommer glömma. Vågar man skoja med Dembo? Han är ganska stor. Ja, visst, han är stor i munnen men sen, och i kroppen, men inte så mycket annat. Han kan vara livlig i omklädningsrummet eller? Nej, han var ganska lugn och försiktig ändå. Koncentrerad? Han täcker ju typ hela målet. Ja, mycket stor målvakt. En gigant. Och visst. Sen hade han också sina sidor, men det... Ja, det är väl så. Det är Dembo. Man får inte ha vatten. Precis, det är han. Men Jonsson då, som ändå har haft väldigt mycket inflytande i Djurgården. Han försvinner också nu. Ja, det är kul för han också att han får avsluta med så pass många matcher. Jag tror inte han gjort så många matcher de senaste åren, inte som jag har varit här i alla fall. Mm. Och han har ju haft otur och varit skadad så mycket. Men han har ju visat det, de gånger han är på planen så är det viktigt för oss. Just med sin rutin, och han har ju den förmågan att kunna höja andra spelare som är spelare runt omkring sig. Även om inte han gör en supermatch så kanske spelaren bredvid gör en betydligt bättre match vad han hade gjort om han inte hade spelat. Sen är det den här myten om att Jonsson, spelar han så vinner ni, spelar han inte så vinner ni inte. Vad är det för något? Det där var en tidningsgröna. De ville väl att det skulle sätta sig i huvudet på folk, men det var lite väl mycket sånt där ett tag. Ja, nu spelar inte Jonsson, han gick ut 45:e och efter det så tappade ner en ledning. Var det Jonsson eller? Det var det så efter varenda match, men nej, jag tror inte på det. Det var ju någonting som han hade med sig från tidigare, den här skadan. Var det inte det? Alltså, han hade lite problem med skador tidigare, så att det hängde ju med. Det var ingenting liksom man skulle förknippa med Djurgården till exempel, utan det är som han är. Ja, precis. Det är väl lite tråkigt att man har såna myter och såna grejer. Ja, men såna kan vara ganska roliga att titta tillbaka också. Det finns ju många lag som har ju såna. Det blir ofta, spelar han så vinner ni, spelar han inte så går det åt pipan. Men det är klart,
Det kan ju inte, det finns ju inte såna krafter, tror jag, så att om vi ska inte snacka myter, vi ska snacka fotboll. Där var det lätt med Sebastian Relax från Djurgårdens IF, och ja, missa inte del 2 för där är ännu mer fotboll.